18.30 börjar sändningen Färjestad HV71. AIK inledde ju den allsvenska comebacken i fotboll med hemmamatch mot Gävle. 23 822 personer sökte sig till Råsunda och de fick se ett möte mellan två spelstilar och dessutom, som grädde på moset, en konungsåterkomst. AIK är förmodligen den mest upphåsade nykomlingen i mannaminne. Laget fick också ett mäktigt stöd. Nästan 24 000 jublade över den svartgula comebacken och flest decibel fick givetvis Johan Mjällby. Den 35-årige försvarsresen briljerade så länge tempot var lågt. Men när hastigheten skruvades upp hade han och hela AIK avsevärda problem att byta växel. Så var fallet i den 16:e minuten. René Makondele drog upp anfallet och serverade Daniel Ytterbom som med en mild smekning gav bottentippade Gävle ledningen. Planens stora mysterium var AIKs norska förvärv Bernt Hulsker. Den omskrivne forwarden från Vålerengen såg ut som om han hade kommit fel. Ändå var det han som ordnade straffen som ledde fram till AIKs kvittering. Högerbacken Marcus Jonsson visade kyla. Råsunda kokade och Mjällby var rört. Emotionellt fantastiskt. Så att, och det var trist att vi inte kunde bjuda på det fina mottagandet vi fick de första 20 minuterna. Vi var inte riktigt med i matchen. Det såg lite ängsligt ut, men då börjar vi komma igång. Vi är ett välspelande lag, så att, får vi vara igång det så tror jag det kan bli tufft för Gävle i andra halvlek. Analysen stämde till en början. AIK hade totalt bollinnehav och plötsligt visade Bernt Hulsker sin kapacitet. Härlig split vision i passningen till Mats Rubart. Instinktiv placering när Mattias Hugosson släppte returen. Men så fick AIK en serie hörnor och då gick allt åt skogen. Gävle lärde sig mycket i fjol och nu svarade gästerna med blixtsnabba kontringar med Makondele som motor. Vid två tillfällen var smarta Gävle nära att göra mål. Vid det tredje kvitterade Christian Wik med till slutresultatet 2-2. AIKs hörnor blev Gävles vapen. Vi är bra på kontra och de kanske tömde med lite, fyller på med lite mycket folk så att säga. Men ja, det är sånt som händer. Precis, och det är att skrämma. Det må vi se på någon till veckan så får vi se om vi klarar att göra något med det. Och vad har vi gjort alltså i dagens enda match?